شالوم شالوم بيتسب إغزابير أملاخ كميت أنيحكم شالوم قدس فشاملين قدس فريد وارمير لوم دماغم تقول لجزيان قون متسكم أنا حوكم سلاح الدين مسحونا سيمينا متين زلنا وإذا هاوي كوميتمنت الدوغل قاودة تلير برودة سالادي ما برودة سم لومي سالساي معالت نكافولو بقل نجر أي تجنقو زولي وإذا دن تريد داغن دو بيكم ديلا دي بخمرة دي انت فنوغوت أبزورياكم بزوح كجنقكم زخل نجر كهلي غاليو دي كان في ناس مونغا ساكي سوم أورو وإرنتم كرينير ببزوح من قد تحالفو ثلو تخوليهم ني كان شكوينو مسؤولي كساكر بحدار بإيكونوميكالي شجر بأقولقلوت بزوح نجارات كهلي غالي Det kan finnas många saker, kan vara äktenskapet, ekonomisk situation eller i tjänsten. ግን መጽሐፍ ቅዱስ በብዙሕ ነገራት ምድር ከምናሐልፍ ፈልጥ እዩ Och Guds ord känner till att vi går igenom massa saker i våra liv. እዚ ኩሉ ከም ዘሎ እንዳፈለጠ ግን መጽሐፍ እንታይ ይድብል Men vad säger Guds ord även när den vet att vi går igenom många saker? ፊልጵ ምዕራፍ 4:6 I Filippibrevet kapitel 4 vers 6 ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር በገለ እኳ አይትጨነቁ. Från vers 6 står det: Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. አይገርመኩምን እዚ ኩሉ ነገር ከም ዘሎ እንዳፈለጠ ነገር ግን በገለ ነገር አይትጨነቁ ይል መጽሐፍ ቅዱስ Ser ni här, Guds ord vet att vi går igenom många saker, men den säger ändå bekymra inte er för något. بخلا أزراربا كل نجارات أبزوريانا كله بجلا نجار كي تجنّ كمن بارك كالي مالتي. Som med andra ord det den säger är, även när vi går igenom många saker runt omkring oss så går det och det är möjligt att leva utan bekymmer. ጭንቀት كل جيزي خابي إدمت. Vad kommer bekymmer ifrån? زي تملسوا حتوتات زي تملسوا حسابات أبو أمرنا تاط مسفت أروز مت نجاري. Bekymmer är en sak som kommer när vi har tankar eller frågor i vårt sinne som inte har fått svar. حسابات أبو أمرنا تاط فترة خلو أبسمعتنا نايجنك أسمعت كسمعنا غالي. När tankar börjar få stor vikt i vårt sinne så börjar de kontrollera våra känslor så att vi börjar bli deprimerade. Das why بنا إجزابير قال دي تحدث أمرنا جنك أتقرباي. Det är därför om det är ett tankesätt som inte förnyar Guds ord så är den väldigt nära att leva i depression. ስለዚህ ማንም አይነት ሐሳባት አብ ኡምሮና ጸቀጥ ከፈጥሩሉ ዘይክሉ አተሐሳስባሉ Så det finns en tankesätt att tänka som gör att vi inte behöver hamna i depression eller ångest. ብዙሕ ጊዜ ኣብ ጭንቀት ዝወድቁ ሰባት በገዛ ርእሶም ዝሓስቡ በዓቅሞም ዝሓስቡ እዮም Många personer som hamnar i det här grovt bekymmer det är folk som tänker i sig själv och i sin egen styrka. ምክንያቱ ዓቅምና ክምልሶ ዘይክእል ብዙሕ ነገራት ኣብ ህይወትና ያጋጥመና እዩ Och det är för att vi kan möta många saker i våra liv som vi inte kan ha svar till. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ በገለ ነገር ዘይጨነቅ መንገድ ነጊሩና እዩ Och det är därför Guds ord har berättat för oss att en väg där vi inte behöver bekymra oss för något. ረዩ እቲ በገለ ነገር ዘይጨነቅ መንገድ ታጥቅስ ደጊመ ከምብበልኩም እዩ Jag ska läsa den versen igen för er. ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድመ ኣምላኽ ይፈለጥ ይድብል Så direkt efter den har sagt bekymra inte för något står det utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ريخم بروخات من يوم دليتهم أقدر ما أملاك دفلتوا. Vilka är det som får sina önskningar medvetna inför Gud? بعقم أملاكن بتسجع أملاكن ترح كم زنوبروز فولتو سبات. Det är endast de som är medvetna att de lever i Guds nåd och styrka. سلازي لعلو خناتاتهم لعل عقمهم زخون نجارات وكوانتا متى من ما يمسلو مني. Så även om de möter något i deras liv som är högre än de själva مخنياتو نافت كله كألنتي جزي أبيهر ناوي أمزمتو. så blir de inte oroliga för att de tar det allt inför sin Gud. حسوس كأكدم كله تزخ الجوداي كقريب كاس دقيم كاس لتجوداي كم يركاتشنا. Så tänk dig att du kommer fram med din bekymmer inför den som kan göra allt. Hur kan du gå därifrån tänka samma sak om din bekymmer? ስለዚህ ክርስቲያናት ኮይና ብዙ ሐብዙሪያና ዞል ነገር ንጭና እንደሕር ኮይና ናይ ጸሎት ሰባ ስለደ ይኮናይ Så om vi är troende kristna och vi bekymrar oss över många saker så betyder det att vi inte har riktigt böneliv. ስለዚህ በገለ ነገር አይትጨነቁ ግን ተጨነቆኩም ድመስል ኩነታት አቅድም እግዚአብሔር አውርቦ Så bekymra er inte för något, men om det finns någonting som försöker bekymra er, kom med det inför Gud. ማለት ስለ ሓደ ጉዳይ ትጭነቁ እንድሕር ኣለኹም ኮንኩም እቲ ጉዳይ ንኣምላኽ ዘይኮነ ወይ ንሰብ ኢኹም ኣፍሊጥኩም ወደለኹም ወይ ድማ ንገዛእ ርእስኹም ኢኹም ኣፍሊጥኩም ወደለኹም
Så om det finns en område som bekymrar er så betyder det att ni endast har kommit fram det till någon annan person eller er själva bara. ማለት እትጋጢምኩም ዘሎ ነገርስ ተሰኪምኩም ኢኹም ዘለኹም ባዕልኩም Så det ni har i ett område som ni har mött i era liv, ni har endast bärt det själv, ni har inte tagit fram det inför Gud. መጽሐፍ ቅዱስ ግን ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 5:7 I första Petrusbrevet kapitel 5 vers 7. ንሱ ይሓልልኩም እሞ ንኹሉ ሓልየትኩም ኣብኡ ኣውድቁዎ ይብል Så står det, och kasta alla era bekymmer på honom, för han har omsorg om er. ዋው ተሰከምዎ ይኮነ እንድብል ናብ ኣውድቁዎ ይብል Det står inte bär det er själva, det står kasta det till honom. ስለዚ ተሰከምኩሞ ነገር ስለ ዘለኩም ኢኹም ትጭነቁ ዘለኹም Och det är för att ni bär det själva, att ni har någonting att bekymra er för. እዚ ከዓ ናይ ኣምላኽ ሽግር ኣይኮነን ናትኩም ሽግር እዩ Och det här är inte Guds problem då, det blir ert problem. ምክንያቱ ናባይ ኣውድቁዎ እንዳበለኩም እንታይ ክትገብሩ ትስከምዎ Så när han säger till er, kasta det till mig, varför bär ni er själva då? ስለዚ እትስከምዎ ዘበለ መታን ናብ ጭንቀት ሒዙኩም ከይከይድ መታን ክብደት ከይፈጥረልኩም ኣብ ህይወትኩም ብጸሎት ብምስጋና ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ኣውድቁዎ Så för att inte det ni bär ska ta er till ångest, ännu värre till depression, kasta det inför honom genom bön och kallan till Gud. ንስኹም ግን ብገለ ነገር ኣይትጨነቁ Men ni oroa er inte för något. ኩሉ ዘድልየኩም ዘበለ ካብቲ ንስኹም ትደልይዎ ንላዕሊ ኣምላኽ ዝደልየልኩም ይዓቢ Och allt vad ni kan önska för er själva, det Gud önskar för er är ännu bättre än vad ni kan tänka för er själva. ስለዚ ንእግዚአብሔር ዝኾነ ነገር ኣውዲቕናሉ ንእመኑ Så allt det vi kastar inför Gud, låt oss lita på honom. in Jesus mighty name ብገለ ነገር ከይትጭነቁ I Jesu namn, bekymra er inte för något. ሎሚ ትሰምዑኒ ዘለኹም ሰባት ዝኾነ ናይ ጭንቀት ነገር ኣብ ኣእምሮኹም ዘለኩም ኣእምሮኹም ዓዙለይ Och vem en av er som lyssnar och om ni har något som ni bekymrar er i era tankar, in Jesus mighty name ካብዚ ሰዓት ዝንድሓር ጭንቀት ካባኹም ተላዕለ i Jesu namn från den här dagen så lämnar bekymmer bort från era tankar. ኣሜን Amen. ንስኹም ብሩኻት ኢኹም Ni är värdefulla.